¡Ah! Y sí. Alltså hur är det inte död av det där egentligen? Jävla bra hjälmar. Fan vad det är en bilsmått där framför oss. Det kan vara det folk. Det är trasigt. Sydöst. Vi ser... Nej, vi har en båt här. Jag tycker vi tar den direkt. Fan kaos alltså. Yeah! 100%. Vi tar här. Vi har folk uppe vid det här huset här. What the fan är inte den? Jag var snubben knockad. Träffade han två jävla skottmänniskor i den. En till, en till. Oh shit. Någon skjuter tillbaka dig. Fan skjuter den ifrån. Det var två stycken där med det, ja. Kul. En till i skjulet. Skjuts borta från kullarna. Så kommer den till bakom huset. Vi måste dra. Här ligger en skjuten snubbe. Ligger där i gräset. Är hon döda? Ja. Nej, kuk. Kommer ni till min sida? Min sida, inte till hans sida. Ja. Till min sida. Okej, så att man går åt något håll. Jo, nu går vi ner sen. Vill han att vi ska vara sådana så kan vi fan vara två nu. Bara 20 sekunder. Ja, 10.
borta på skulden där nordöst. Ja, en snubbe som springer ner mot vägen också. Snubbe mellan 60 och 75. Vad fan hände med han där uppe då? Han som var bakom oss. Han som var på nades. Han dog. Han dog. Nice. Kan fan inte se när du tar. Jag har en close där nere. Mm. Ja, missen. Han sitter i trädet där fortfarande. Trädet 105. De verkar inte vara kompisar. Cirkeln Anton. Chicken dinner.